Hej till publiken! Nu var vi ute på YouTube igen. Nu ska vi ta en Sven-Ingvars. Säg inte nej. Säg kanske, kanske, kanske. Okej. Okay. Jag är på vägen och hon längtar och hon tittar efter vännen hon är sin. Men så ringer telefonen, vi svarar om hallå. Det är han och nu har han frågan om på bio hon vill. Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. En dag kan hända. Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. Säg är det aldrig vi ses längre igen. Och en dörr verkar vara så när en flicka öppnar då. Får se den som hon älskar när vi gjorde som är blå. Deras vinter har stängt öppnas när det slutar. Ett dag kan hända, jag blir inte.